Ja, därför samtidigt som man då får ju se det här, som är, när vi breddar bilden lite av det här med Zlatan och går ifrån de här målsiffrorna och allting där, så har vi ju då den här stora bilden av vad som saknas i PSG. Det är inte liksom Cavani som är solisten, han gör ju fortfarande lika mycket mål, han konkurrerar ju med Zlatan som målskytt, men det är något annat man saknar, ledarskapet. Så att det är en bredare bild där. Samtidigt finns en annan bredare bild som The Times Tony Cascarino tar upp. Om man ser till fria transfers då, de bästa fria transfers som har gjorts i England, så vill man ju gärna ha Zlatan där i topp nu, för så känns det ju just nu liksom att det är en guldvärme. Och det är det ju, men de har ju fortfarande inte vunnit något, så att här har han ju till exempel med Sol Campbell, ser han som den bästa fria transfern som har gjorts i Premier League. Det var ju ganska många år sedan den gjordes. Men resultatet var ju att de vann ju bland annat två Premier League-titlar och tre FA-cup-titlar. Och han var ju liksom en stöttespelaren i The Invincibles för Arsenal. Så att det har ju fortfarande ändå, vi ska ju dit också.